2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Killar byter hand till höger. 5, 6, 7. Stopp. Hur är det här? Yes or no? Andas. Bra. Kolla. Hur vi håller varandra. Ja, jättebra. Enkel preparation. This way. Oh. 1, 2, and 3. Andra höger, exakt. Tjejer går alltid åt höger, okej? Okay? När det gäller preparation. Fram, höger, höger fot. Fram på dig. Trampa höger. Yes. Nu kommer tjejer gå runt och trampa vänster, höger, vänster. Killa backa. Höger, vänster, höger. Yes or no? Med båda. Håll kvar henne. Håll kvar henne. Släpp inte henne. Så ja. Och runt. 5, 6, 7. Ja. Yes. Tjejer backa. Tjejer går runt. Killar går runt. Yes. Se honom. Vad bra. Och då trixar vi. 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lugnt. Och lyft upp. Armen åt vänster. Gå fram killarna vänster och skicka tjejer bak. Markera preparation. Stoppa tjejer med vänster hand killar. Lyfter upp höger. Sänk vänster hela livet. Sänk vänster. Sänk vänster. Sänk vänster. 6, 7. Ner med vänster. Ner med vänster. Ja. Jättebra. 7. Nu kommer killar föra in tjejer bak. Tjejer backa med. Höger. Och killa backa med. Vänster. Och bak. Avsluta i sombrero och lyfter upp båda. Armarna upp. Lyfter upp båda. Ja. Och nu det som händer är att aldrig släpper min höger och vänster hand. Jag glider tillbaka min vänster hand. Aldrig glider tillbaka sin höger hand. Och det är likadant. 1, 3, 5, 6, 7. Yes or no? Yes. DJ La Fe, musica! DJ Guillermo in the house! Välkommen! Okej, okay? Med musik!